Det var häftigt. Här kommer finalen på 50 meter bröstsim. På bana 7, Alexander Dalle Owen, som vi träffade igår efter semifinalen. Och det här är hans funderingar på vad som krävs för att ta en medalj nu. I morgen krävs det att ta medalj. Det är möjligt att säga. Du har Lisegård, du har Terén som är två otroligt bra simmare och som har en erfarenhet på 50 som jag inte har. Så länge jag kan göra min personliga rekord som är 27.93 så är jag väldigt, väldigt förnöjd. Hur sugen är du på ännu en finalsimning? Väldigt, väldigt. Idag tidigt så var jag lite sliten men nu börjar kroppen att ta sig in och nu börjar jag glädja mig verkligen till imorgon. Så det är 1.50 kvar? 1.50 och ett lagkopp så det blir konge. Alexander Dalloen alltså i sin tredje final på bröstsim. Men Lissegård är en av favoriterna. Han har världsrekordet 27-18 och han har bana 5. Terin, italienaren som Alexander nämnde, är på den andra gula ledarbanan, bana 4. Och så finns då på bana 6 den här fransmannen som har fått stryk av norrmannen nu i de tidigare finalerna. Jag nämnde segermarginalen tidigare på 100 meter, det var 200 delar. Alexander på bana 7. Hans personbästa är strax under 28 sekunder, precis som kvalificeringstiden igår. Och sen har vi här Igor Borysjyk från Ukraina. Han tvingades gå till en omsimning innan det var klart för final. I denna final också Malul Israel, Markic Slovenien, Stekelenburg Holland. Men Lissegård alltså med världsrekordet på bana 5. Här är bild fransmannen bana 6, norrmannen Dalle Owen bana 7. Tar in 27.5 igår när han var snabbast i semifinalen. Italienaren bana 4. Jag tror det kommer att krävas nästan ner mot världsrekord för att vinna. Ja. Bra start. Även på norrmannen Alexander Dalle Owen. Du Bosk är lite snabbare väg. Men Alexander öppnar väldigt bra. Alexander är på medaljplats efter 25 meter. Klart före fransmannen. Till och med jämsides med Oleg Lissegård. Och det går snabbt som ni ser. Lissegård knappt före Terin och Alexander Dalle Owen. Det kan bli norsk medalj igen. Men Lissegård sätter nog målgången och vinner. Ja, gör han det? Jo, han gör det. Men det är inte mycket han vinner med. Dalle Owen är tvåa. Igen. Segermarginalen är en tiondel. Terin är trea. Och Norman är mycket nöjd. Undra på det. Och än en gång slår han Du Bosk. Ja, det gick lite långsammare. Alltså, det var ju rätt så snabba tider redan i försöken. Bra i semifinalen. Och så blev det en mycket marginell förbättring i finalen. Men häftigt för Norge. Lissegård vinner på 27.43. Det är den bästa tiden i år i världen. Men nu har man inte stummit den här distansen än i australiska mästerskapen. Och Alexander Dalle Owen sänker sitt norska och nordiska rekord med 4 tiondelar. Han gör sitt bästa mästerskap i karriären. 1 guld och 2 silver. Det är strålande. Mycket, mycket bra.